Bonjour, heter jag. Glad du är där. Ja. Det är fint ur. Och det är liksom, nu är parkett i det gamla uttaket här. Det är sol. Tåk och jag kommer ihåg. Vi står ju i den rättningen av där borte, där är plats. Gott mot! Ja. Ja. Snart. Vi ska inte synge. Eller vi ska gå tur. Den är god. Okej. Okay. Kommer från där bussen är. Här är day. Vad är det för steg? Ja, Martin och Eda. Ja, vi är på... Vi är på rätt väg. Det vill jag så absolut inte påstå oss i. Sandra och Signe bara går där. Vi ska ner. Tänk att det är vannet. På här sidan av vannet. Så. Ja, där är vannet för hytta. Ikke lange betten å gå, så er vi fremme. Stempel i boka og lykkelig og fornøyd. Ikke snart. Ja. Nei, rett der borte. Kanskje rundt grunn 20 minutter. Ja, hva er det for å hytte? Her har vi vært inne, stemplet og skrevet boka. Fin tur, ikke så lang. Sander han låser og lukker og låser etter, så skal vi ta oss en liten matbit på ytterkjø. Før den korte tilbaketuren. Sånn, Sander! Ja. Kjempevær, sol, litt vind. Ja, men det er jo bare deilig. Vannfru hytta bak oss. Nå har vi spist litt kjeks og sånn, drukket litt. Ja. Skal vi ta og gå tilbake? Ja. Ja. Ops. Og det vi kaller for NATO-kuppla. Steinen er så kvitt, så ser det som sne. Litt under, så ser det som en fjelltoppe sne på. Fantastisk.